Idag kommer jag plocka lite grönsaker från gården. Närodlat, ekologiskt, 100%. Och det ska vi äta senare tillsammans med rissås och sen blir det lättstekta grönsaker. Ja, vi har här tomater. Det är, den heter rosmarintomater. Det är första gången jag odlar det här. Det är så de ser ut. Sen ska vi plocka lite busktomater. Men det får räcka. Nu ska jag plocka squash och lite potatis från gården. Och sen får vi se om rättika är klar. Här ser ni, här är squash. Oj, oj, oj. Den har blivit väldigt stor, nästan som övermogen. Men det gör inget. Det är stor. Tjock. Vi ska se om rättikan är klar. Ska stå, oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Så ser det ut. Rättikan. Spenat. Ja, det smakar precis som vanlig spenat, fast till och med lite nyttigare. Ja, vi har lyckats odla lite vindruvar här. De är ganska små. Det här är röda vindruvar. Nej, vad säger jag? Det är röda vindruvor. Och sen har vi gröna vindruvor. De verkar må mycket bättre. Hoppas det går att äta i år. Det är rabarber här. Det här är kiwi. Och den är 6 år gammal. Utomhus. Och det funkar även i svensk väder. Men jag behöver pollinera med någon annan. För att det kommer blommor varje år. Men de ramlar ner. Så det behövs pollinering. Vi får se om jag lyckas nästa år. Lite bengaliska grönsaker. Lalchak heter det. De är också väldigt mycket vitaminrika. När man lagar så blir det som rödbetor, väldigt röd i sås och allting. Lök, vanlig lök. Och sen har vi vitlök här. Och det ska vi också använda. Här har vi lite morötter. Här har vi två olika potatis. De planterade jag 4 juni. Så vi ska se om de är färdiga att äta eller om jag ska vänta lite till. Ja, det är första potatis där. Den är väldigt liten, men vi får se, gräva vidare. Jag har lagt i två separata skålar här, så vi ska se hur mycket vi ska plocka härifrån. Oj, där har vi en till. Här har vi vitlök. Wow, här. Bara en klipp där. Sådär, ja. Två stycken, det kanske räcker. Nej, vi tar en till. Mm, de doftar så god. Här är vanlig gul lök. Den ska jag också använda. Och lite färska örter från gården. Glömt att ta lite gröna bönor också. Det här är bengalisk gröna bönor. Så här långa. Och de är väldigt goda. Det viktigaste jag glömt och den godaste, det är chili. Hemodlad. Idag ska jag använda faktiskt buttjalokia. Här har vi buttjalokia. Och det här är min favorit. Vi har också Murugai Scorpion och sen har vi Carolina Reaper. Vi har Big Red Mama. Men jag tycker personligen att buttjalokia är väldigt god doft och arom. Jag kommer att visa senare när jag lättsteker alla grönsaker från gården. Det känns som att det här är sommar med Ernst, fast nu blir det sommar med Valle. Hej då!